Hej, ursäkta, kan du hjälpa mig? Hej, vad har hänt med bilen? Min bil startar inte. Batteriet verkar dött. Oj, det är tråkigt. Har du försökt flera gånger? Ja, men den bara klickar. Ingen motor. Har du några startkablar? Nej, tyvärr. Har du några? Ja, jag har alltid startkablar i min bil. Jag kan hjälpa dig att starta bilen. Tack snälla, det vore jättebra. Inga problem. Bor du här i närheten? Ja, jag bor i en lägenhet på andra sidan gatan. Jag heter Anders förresten. Trevligt, jag heter Elin. Hej Elin, låt oss öppna motorhuven. Så här, jag är inte så teknisk. Ja, det går bra. Dra i spaken där. Jag tror jag hittade den, så där. Bra, nu öppnar jag min motorhuv också. Hur länge har du haft din bil? Jag köpte den för 3 år sedan, en Volvo. Volvo är väldigt populärt i Sverige. Ja, jag gillar att den är säker och pålitlig. Min bil är en gammal Saab, men jag gillar den. Saab är också ett bra märke. Nu kopplar jag kablarna röd till plus. Jag vill gärna hjälpa till. Vad kan jag göra? Du kan sätta dig i din bil och vänta lite. Okej, jag sitter här och väntar. Jag säger till när du ska försöka starta. Det känns som om det alltid händer på måndagar. Ja, visst är det typiskt. Jobbar du här i närheten? Ja, jag jobbar på biblioteket här borta. Det är ett lugnt jobb. Jag gillar böcker. Vad roligt! Läser du mycket? Ja, mest romaner. Och du, vad jobbar du med? Jag är lärare på högstadiet i matematik. Oj, det låter svårt. Jag är dålig på matte. Det är många som tycker det är svårt. Har du alltid velat bli lärare? Ja, faktiskt. Jag gillar att hjälpa andra. Det märks. Du hjälper ju mig nu. Tack, nu är kablarna på plats. Försök att starta bilen nu, Elin. Okej, jag provar. Nej, det händer inget. Vänta lite, jag kollar kopplingen igen. Nu, försök igen. Den startar. Tack, Anders. Vilken lättnad. Jag var orolig. Det är ingen fara. Batteriet var bara urladdat. Vad kan orsaka att batteriet dör? Om lamporna är på eller om det är kallt. Ja, jag hade lamporna på igår kväll. Det förklarar saken. Det händer oss alla. Jag ska komma ihåg att stänga av dem nästa gång. Det är lätt att glömma ibland. Har du varit med om det här förut? Ja, flera gånger. En gång mitt i vintern. Usch, det måste ha varit kallt och jobbigt. Ja, jag fick vänta på hjälp i 2 timmar. Vilken otur. Tur att det inte är vinter nu. Verkligen, våren är mycket bättre. Jag gillar våren, det blir ljusare och varmare. Jag med. Det är skönt att promenera då. Brukar du promenera här i området? Ja, jag går ofta runt sjön på helgerna. Jag har hört att det är fint där. Det är det, särskilt på morgonen. Jag kanske borde testa det någon gång. Gör det, det är väldigt avkopplande. Har du alltid bott i Uppsala? Nej, jag kommer från Sundsvall egentligen. Oj, det är långt norrut, eller hur? Ja, det är ganska långt. Saknar du Norrland ibland? Ja, naturen där är underbar. Jag har bara varit i Stockholm och Göteborg. Du borde resa till Norrland någon gång. Ja, det skulle vara kul. Gillar du att resa? Ja, särskilt i Sverige. Jag gillar att campa. Jag har aldrig provat att campa. Det är enkelt och roligt, särskilt på sommaren.
Kanske borde jag prova det i år. Det tycker jag. Ta med vänner, det är bäst. Brukar du campa ensam? Ibland, men oftast med min bror. Har du syskon? Ja, en bror och en syster. Och du? Jag har en lilla syster. Hon bor i Malmö. Besöker du henne ofta? Ja, ibland. Det är långt, men tåget går bra. Tåg är smidigt i Sverige. Ja, jag gillar att resa med tåg. Det är bekvämt. Jag också. Man kan läsa eller lyssna på musik. Vad lyssnar du på för musik? Mest svensk pop, som Veronica Maggio. Jag gillar också hennes musik. Hon är väldigt populär just nu. Brukar du gå på konserter? Inte så ofta, men ibland på sommaren. Jag var på festival förra året. Det var kul. Vilken festival var det? Way Out West i Göteborg. Den vill jag också besöka någon gång. Det var mycket folk och bra stämning. Jag gillar när man kan vara ute och lyssna på musik. Har du någon favoritplats i Uppsala? Jag gillar Stadsparken. Där är det fint på sommaren. Jag brukar fika där med vänner ibland. Fika är det bästa som finns. Ja, kaffe och bulle är aldrig fel. Tycker du om kanelbullar? Ja, det är en favorit. Jag bakar ibland själv. Vad gott! Jag är dålig på att baka. Jag kan lära dig någon gång. Det vore kul. Tack för erbjudandet. Så, ska jag ta bort kablarna nu? Jag gör det. Det är lite knepigt ibland. Stäng av motorn först, sen kopplar vi loss. Så, nu är motorn avstängd. Bra. Vänta lite. Så, nu är det klart. Tack så mycket för din hjälp, Anders. Det var så lite kul att prata med dig. Detsamma. Vad gör du resten av dagen? Jag ska handla mat och kanske laga middag. Vad ska du laga för något? Jag tänkte göra köttbullar, svensk klassiker. Det låter gott med potatis och lingonsylt. Ja, precis. Gillar du köttbullar? Ja, det är en favorit hos mig också. Vad brukar du laga hemma? Ofta pasta, det går snabbt och är gott. Pasta är alltid bra när man har bråttom. Ja, särskilt efter jobbet. Ska du åka iväg nu? Ja, jag ska hem och vila lite. Det låter skönt. Hoppas bilen startar nästa gång. Jag hoppas det också. Tack igen för hjälpen. Det var roligt att träffas, Elin. Detsamma, Anders. Ha en fin dag. Du med. Kör försiktigt hem. Jag ska göra det. Hej då! Hej då!